Välkomna hit till dagens webbinarie. Jag kommer att inleda webbinariet med att presentera lite allmänt om samverkansprogrammet förnybara drivmedel och system. Och sen så har vi en halvtimme när vi kommer att höra mer om just det här specifika projektet som vi har ägnat dagens webbinarie om, som heter En droppe i tanken eller en ny tank, jämförelse av kostnader och klimatprestanda. Och det kommer att inledas med ett kort anförande av Magnus Fröberg på Scania som var med och initierade det här projektet. Och sen så kommer Thomas Lundqvist, Julia Hansson och Patrik Klintbom som har deltagit i projektet och presenterar resultaten. Och sen så har vi en frågestund efter den presentationen då. Som sagt, så samla era frågor till frågestunden. Men först då, kort om samverkansprogrammet förnybara drivmedel och system. Och det är ett forskningsprogram som drivs tillsammans av Energimyndigheten och F3, Svensk kunskapscenter för förnybara drivmedel. Och den forskning som vi bedriver, det är systeminriktad och tvärvetenskaplig forskning om förnybara drivmedel. Och med förnybara drivmedel så menar vi biodrivmedel, förnybar el, förnybar vätgas, elektrobränslen producerade av förnybar el. Och frågeställningar som vi forskar om inom det här programmet är exempelvis resurstillgång, hållbarhetsfrågor, klimatprestanda, sådana saker som vi kommer att få höra mer om idag exempelvis. Jämförelse av olika produktionssystem eller infrastruktur och det kan vilka krav och vad som behövs och kostnader och så. Och sen olika aktörer och styrmedelsfrågor. Man kan ju säga att vi har tre huvudsakliga verktyg för att minska klimatpåverkan från transporter. Det handlar om effektivare fordon, det handlar om att minska transportbehovet och det handlar om förnybara drivmedel. Och inom det här forskningsprogrammet så fokuserar vi helt och hållet på det tredje verktyget, förnybara drivmedel. Och det är frågeställningar runt de förnybara drivmedlen. Och det betyder inte att de andra verktygen är mindre viktiga, utan de är lika viktiga. Det är bara att vi fokuserar i det här sammanhanget på förnybara drivmedel. Tanken med samverkansprogrammet förnybara drivmedel och system det är att vi ska åstadkomma analyser som underlättar att fatta rätt beslut. Det ska alltså vara beslutsunderlag för politiker, myndigheter och företag. Programmet har funnits sedan 2014 och vi är nu i slutet av den andra etappen. Så det kommer vara många projekt som avslutas det närmaste halvåret. Närmare 15 projekt tror jag. Och vi siktar på att ha fler sådana här resultatwebinarier från de projekten. Så håll utkik efter mer resultat. Forskningsbudgeten för det här programmet i den här etappen har varit ungefär 47 miljoner i 26 stycken projekt. Det är 22 miljoner som Energimyndigheten har stoppat in som finansiering och 11 miljoner från F3s parter. Och resterande har samfinansierats av en mängd olika aktörer. De flesta av er känner till Energimyndigheten skulle jag tro, så jag tänker inte säga så mycket om Energimyndigheten då, som är en av delfinansiärerna i programmet. Däremot kanske inte alla känner till F3. Så väldigt kort så tänkte jag säga några ord om F3. Och i F3 så samverkar industri, högskolor, institut och myndigheter för en långsiktigt hållbar drivmedelsförsörjning till transportsektorn. Och det gör vi genom att bygga och sprida kunskap om förnybara drivmedel. Vi bygger kunskap då genom finansiering tillsammans med Energimyndigheten av det här forskningsprogrammet. Och även olika aktörer inom F3 genomför de här forskningsprojekten. Och sen samverkar vi inom F3 och även med övriga aktörer inom området. Och jobbar en hel del med extern kommunikation riktad då mot de olika målgrupper som vi
identifierar för de olika resultaten. Och F3s parter 2021, det är ett antal högskolor och det är forskningsinstitut och det är industriföretag. Och värd för F3 är Chalmers Industriteknik. Och vi samarbetar då med Energimyndigheten i det här samverkansprogrammet som jag pratat om. Men vi samarbetar också med Västra Götalandsregionen som är med och finansierar kunskapsspridning och samverkansaktiviteter. Så, det var F3 kort. Tänkte jag bara säga att nästa webbinarie som vi har är den 5 oktober. Och det handlar om hållbar HVO-produktionspotential och miljöpåverkan. Så det får ni gärna anmäla er till. Det finns anmälningslänk på vår webbsida. Och vill ni inte missa någonting så anmäl er till vårt nyhetsbrev som ni också kan göra på vår webbplats. Så, då har vi kommit till projektpresentationen i punkten på dagordningen. Jag tänkte säga lite kort formalia om projektet först. Det är ett projekt som startade för 2 år sedan och avslutades nu i somras. Och det är Thomas Lundqvist som har varit projektledare som vi kommer att höra här lite senare. Och förutom Julia och Patrik som också ska presentera här idag så har även Erik Furusjö och Kristina Holmgren varit med i projektet. Och i det här projektet så har delfinansiering kommit förutom då Energimyndigheten och F3s parter ifrån Eon Biofor som numera är Eon SD1 Biofor eller SD1 Biofor kanske det heter. Och sen så är det Lantmännen, Scania, Södra, Volvo Personvagnar och Volvo Technology som har varit med i och delfinansierat det här projektet. Så med det så tänkte jag då lämna över ordet till Magnus Fröberg på Scania som kommer att kommentera lite grann om hur det här projektet startade, tror jag. Ja, hej. Jag heter alltså Magnus Fröberg och är bränsleexpert på Scania. Jag har varit Scania-representant i F3 sedan 2015. Och då har jag också följt och ibland själv deltagit i projekt inom samverkansprogrammet. För några år sedan så var det en sak som slog mig och min tidigare Scania-kollega Eva Iverfelt. Om man vill göra fordonsbränsle av stärkelse så tycker alla att det är helt naturligt att göra etanol. Det är liksom ändra valet tycker de flesta. Vill man göra fordonsbränsle av matavfall eller gödsel, då tycker alla att det är rimligt att man gör biogas. Men om man gör bränsle av restprodukter från skog eller kanske till och med från el, då beror svaret på vilket bränsle man ska göra, det beror helt och hållet på vem man frågar. Forskare eller nya företag inom bränsleproduktion säger ofta vi ska göra ett enkelt och billigt bränsle som metan, metanol eller DME. Sen får fordonstillverkarna anpassa sig efter det här. Fordonstillverkarna å andra sidan och ofta oljebolag också säger däremot att vi ska göra ett bränsle som kan användas i alla vanliga motorer som ett drop-in-bränsle. Sen får bränsleproducenterna anpassa sig till det. Så vilken av de här två vägarna är egentligen mest totaleffektiv när det gäller verkningsgrad och inte minst kostnader? Det visade sig att det inte bara var Eva och jag på Scania som var nyfikna på det här. Så tillsammans med ett betydligt bredare gäng så började vi skissa på ett projektförslag med titeln Droppar i tanken eller ny tank. Så nu några år senare ska vi få se resultatet. Så jag skickar över bollen till projektledare Thomas Lundqvist. Tack så mycket Magnus. Jag heter alltså Thomas Lundqvist och jobbar på IVL. Ska jag börja med att dela min skärm här. Ja, det ser bra ut Thomas. Tack.
Ja, och jag vill börja med att tacka inte bara Magnus utan hela referensgruppen som representerar olika delar av industrin, och det har varit väldigt värdefullt att få er input. Vi lägger upp tiden så här att vi ska berätta kort vad projektet går ut på innan vi drar några snabba insikter. Sen ska vi visa hur vi har gått tillväga för att snabbt komma in på resultat mer i detalj. Ekonomi, resurseffektivitet och klimat. Sen presenterar vi en syntes av de här resultaten innan vi kommer in på slutsatser och diskussion. Och därefter öppnar vi upp för frågor, som Ingrid sa. Projektet då, det går ut på att vi jämför två kategorier av förnybara drivmedel, som Magnus sa. Vi begränsar oss till de som produceras från skoglig råvara. Å ena sidan drop-in bränslen som kan användas i befintliga fordon och infrastruktur. Och å andra sidan enmolekylära bränslen som kräver en ny tank. Vi tittar på ekonomi, klimat och resurseffektivitet. Och vi gör det separat för både personbilar och lastbilar. Vi tittar på hela kedjan från produktion av drivmedel från skoglig biomassa till infrastruktur och distribution till användning i fordon. Och vi har hela tiden ett svenskt fokus. Några korta slutsatser då. Av de många alternativ vi har tittat på så finns det flera som presterar väl både på klimat, resurs och ekonomi. Och tittar vi på ekonomin så ser vi att den största delen av kostnaden den representeras av fordonet. Och det är giltigt både för personbilar och lastbilar. Men framförallt personbilar. Den näst största kostnaden är bränslet. Infrastruktur och distribution är en liten del av totalkostnaden. Och det är giltigt för alla alternativ som vi har tittat på. Både personbilar och lastbilar. Vi har inte kunnat peka ut en tydlig vinnare mellan drop-in och enmolekylära drivmedel. Det finns för- och nackdelar med båda. Dock kan man säga att lastbilar ligger närmare till hands om man vill introducera enmolekylära drivmedel. Det beror dels på nyttjandegraden av infrastrukturen, men också elektrifieringstrenden bland personbilar. Och sen vill jag också nämna att teknikmognadsgraden påverkar osäkerheten i våra resultat. Vilka bränslen är det då vi pratar om? Ja, till vänster har vi alltså våra drop-in bränslen. Förgasningsbaserad bensin, Fischer-Tropsch diesel, diesel och bensin från förbehandling och uppgradering av lignin, diesel och bensin från uppgradering av pyrolysolja, bioljebaserad diesel och bensin från hydropyrolys. I den högra kolumnen här så ser ni de enmolekylära bränslena. Då har vi cellulosabaserad etanol, antingen som E85 med 15% bensin eller som ED95 med 5% diesel. DME, dimetyleter, metan, antingen i komprimerad form CBG eller i flytande form LBG. Och sen har vi metanol i olika former. Och vill man se vilka kombinationer av drivmedel, fordon och motortyper som vi har utvärderat så finns det en sammanställning av det i vår rapport. Sen har vi också tagit med elektrobränslen från andra studier och jämför med dem. Det är e-metanol, e-DME, e-metan i flytande form och e-Fischer-Tropsch diesel. Och vi kommer kort att nämna hur de förhåller sig i slutet av presentationen. Hur har vi gått tillväga då? Jo, vi har utgått från befintliga studier och kombinerat olika studier för att täcka in de här 12 olika bränslena och för att täcka in resurseffektivitet, klimat och ekonomi. Vid behov så har vi uppdaterat de här, till exempel med biomassapriser. Och sen har vi gjort en syntes av det resultatet. Börjar vi med ekonomi så har vi tittat på kostnader för att producera drivmedel, för infrastruktur och distribution och för fordonen. Så vi börjar med produktionskostnaderna. Det kan se ut så här. På y-axeln har vi kostnaden som kronor per megawattimme. Ska vi se om min markör syns där. Och på x-axeln så ser ni de olika alternativen. Längst till vänster så ser ni då
tre enmolekylära alternativ, metanol, DME och metan. Och man kan utläsa att du har en relativt stort intervall där från 590 till 990 kronor per megawattimme. Går vi till ungefär mitten av diagrammet så kan vi utläsa cellulosa baserad etanol. Där har vi den. Den faller ut som något dyrare. Vi har också några bra drop-in-bränslen som presterar väl. Det är diesel och bensin från hydropyrolys och diesel och bensin från lignin. Längst till höger så har vi fossila drivmedel som referens och de motsvarar två scenarier, ett lågt och ett högt oljepris, 50 och 100 dollar fatet respektive. Och de är utan skatt, är viktigt att säga. Och sen jämförelse så ligger vi idag på 73 dollar fatet, så ganska mitt emellan de här två scenarierna. Vad är det då för förutsättningar som ligger bakom de här beräkningarna och som resulterar i de här relativt stora intervallerna? Ja, vad gäller omvandlingseffektiviteten så har vi utgått från en IEA-rapport som kom förra året. Den inkluderar följande bränslen, etanol, DME, metan, FT-diesel och etanol. För övriga bränslen har vi använt andra studier och det redogör vi för i vår rapport. Vi har använt hög- och lågscenarier, precis som IEA, för samtliga alternativ. Och det inkluderar framförallt tre parametrar som påverkar. Ett är omvandlingseffektiviteten och det påverkar kostnaden för biomassa. Det inkluderar kostnader för övriga rörliga kostnader. Och det inkluderar kapitalkostnaderna. Så de tre osäkerheterna ger det här spannet. Det är också viktigt att ha med sig att vi antar kommersiellt mogen teknik för samtliga bränslen. Vi har inte tittat på vad det kostar att producera den första anläggningen av sitt slag, utan på vad det kostar att producera bränslet när det är kommersiellt moget. Och vi har använt biomassapris om 20 euro per megawattimme. Det representerar svenska och nordeuropeiska förhållanden och är något högre än det som används i exempelvis IEA. Ställer man samman det här jag visat så kan man se följande. Olika drivmedel till vänster, produktionskostnaden som vi visar i grafen i andra kolumnen. Och i den tredje här så ser vi omvandlingseffektiviteten som jag nämnde. Det är ett relativt litet spann. Till exempel för metanol så ligger vi mellan 60-65%. Så det är en ganska liten osäkerhet. Längst till höger så visar vi den tekniska mognadsgraden, Technology Readiness Level. Vi redogör för två värden. Det högre värdet är ett medelvärde för hela kedjan, medan det lägre visar den svagaste länken. Och det kan man då se här, bränsle för bränsle. Och där vill jag lämna över till Julia med infrastruktur- och distributionskostnader. Ja, precis. Vi har ju då också uppskattat infrastruktur- och distributionskostnader och de inkluderar kostnader för transport och drivmedel från produktion till tankstation, investering i tankstation och drift- och underhållskostnader. Och sen inkluderar också kompression för metan eller då förvätskning när man vill ha det till LPG. Och här har vi antagit också att de här kostnaderna gäller när bränslen är mogna och antas användas i stor skala. Så det här är alltså framtida kostnader när det här systemet är i drift för alla de här bränslena. Sen är det också att investeringskostnaden för tankstationen är utslagen per år och energienhet bränsle. Och där har vi gjort samma antagande kan man säga, både för de enmolekylära och de drop-in-bränslena. Så att man slår ut investeringskostnaden för tankstation på bränsleenheten helt enkelt. Och det innebär ju då att även om drop-in-bränslen kan användas i befintlig infrastruktur så har man inte jättestor fördel av det i vårt jämförande system. Så den här räknar vi ut kostnaden per energienhet oavsett då, om det är drop-in eller enmolekylärt. Och sen kan man ju, här är resultatet då för lastbilar. Och drop-in-bränslen har ju däremot då en fördel av att de har ett högre energiinnehåll.
vilket då påverkar distributionskostnader och också den här drifts- och underhållskostnaden. Och ser man på bilden så har vi då distributionen, den blå investeringskostnaden i tankstationen, orangea, och så drift och underhåll är den grå, och så har vi förvätskningen som vi har lagt på här på LPG:n. Och förvätskningen kan ju ligga antingen på infrastruktur, eller så kan man ju tänka sig att den egentligen hör till produktionen, men för oss är det viktigt att den är med i totalen. Men här har vi då valt att lägga till den i den här bilden. Och det man ser här är egentligen att metan i komprimerad form här då har en ganska hög kostnad för just de här infrastrukturdiskussionskostnaderna, och LBG:n har det. Men där som ni ser har ju det väldigt mycket att göra just med att förvästningskostnaden ligger på här. Annars sticker ju inte den så jättemycket högre än de andra staplarna. Så det får man ha med sig. Och sen ser vi ju att de drop-in bränslena har en lägre, eller liksom den lägsta infrastrukturkostnaden, medan de enmarkerade är något högre. Och Thomas, om du byter bild där, så har vi gjort samma uppskattning förstås för bilar, och där har vi ju samma alternativ förutom att vi inte har något förvätskningsbaserat alternativ här, men att vi också har lite mer bensinalternativ då, så det är därför lite fler staplar. Men vi har gjort samma antaganden, grundantaganden, och relationerna här blir också samma då mellan de olika alternativen och drop-in versus enmolekylära. Så att jag tror att vi går vidare snabbt till nästa bild som Patrik ska få berätta om. Ja, då har vi kommit till fordonskostnader, och vi har då bedömt fordonskostnader då såklart för lastbilar och personbilar på samma sätt då. Och som ni ser här så har vi då kostnaden för de olika lastbilsalternativen. Och det är så att vi har tittat mycket på det arbete som gjordes i Knoga. Men sen har vi ju noga undersökt också, ska man säga, teknikinnehållet i de här. För det är det som driver kostnaden då. Som ni ser här så det som sticker ut, det är ju de fordon som har, i det här fallet då metanfordon, som har antingen en tank för, som är trycksatt för CNG, eller ännu dyrare med en termos då, ska man säga, som för flytande biogas i det här fallet. Sen så har vi tittat på de här ED95 och MD95 alternativen. De har vi bedömt som likvärdiga ungefär, och sen så har vi också i den totala kostnadsberäkningen sen så har vi också lagt på ett släp och skåp, och det här är då exempel där ni ser den total kostnad då för det första alternativet, alltså 1,126,000 då, och så om man lägger till ett släp med skåp då, så blir det en total kostnad, så det är det som vi sen använder i totalkalkylen. Så här ser det ut för lastbilarna. Då kan vi ta nästa bild. När det gäller personbilar så har vi inte kunnat använda någon tidigare studie. För Knoga-studien exempelvis hade ju inte personbilar med. Men vi har gjort så att vi har tittat på försäljningen, och i det här fallet så är det så att i den senaste försäljningsstatistiken så är Volkswagen Golf ligger på plats 4. Så vi har valt att ta i det här beräkningen som vi har gjort, så har vi valt en Volkswagen Golf. Och glädjande för Sverige så ligger ju en annan tillverkare på plats 1-3 då, Volvo personvagnar i mest sålda bilar. Så jag hoppas att det består. Men i varje fall så, och det som är intressant här med Golfen är att den finns också på marknaden, har funnits på marknaden och är mogen med ganska många olika teknologier. Och därmed så har vi ju här listpris för både diesel, metan och bensin. Och sen så har vi också tittat på vad kostar det att göra om en bensinbil till att gå på etanol. Och det har ju funnits på marknaden väldigt länge, så vi har tittat historiskt sett vad kostar det. Och sen är det också så att i somras här så lanserade ju faktiskt Ford också en bil med, som också, ja, så det är en liten kostnadsökning här för lite materialanpassning och sådär. Men det har vi beskrivit i rapporten då. Vad kostar det? Och där har vi tagit metanol, att det ligger ungefär på samma då. Och för DME så har vi på samma sätt som man har
att titta på det ur ett lastbilssammanhang så är det ungefär kostnadsneutralt. Lite dyrare komponenter, men man kan spara på några andra. Så att, ja, ungefär så. I också med samma förutsättning då, för marknaden. Så det är de fordonskostnaderna då, som sen går in i helhetskalkylen. Lämna över till Thomas. Tack. Sådär. Om man då lägger samman de här olika kostnadslagen och börjar med lastbilar så får vi en totalkostnad som ser ut på det här sättet. Och då pratar vi kronor per tonkilometer. Som Patrik sa så är fordonet den största delen av kostnaden. Och då har vi alltså den ljusblå biten är själva dragbilen och den mörkblå biten är själva släpet. Så tillsammans så är det mellan 56% och 65% av totalen beroende på vilket alternativ vi tittar på. Därefter kommer bränslet och det är den orangea plus den grå biten. Den orange har vi tittat på innan och den grå är en tillsats för dieselmotorer, AdBlue. Som vi ser sen så är distribution och infrastruktur, gult och grönt, en liten del av totalen. Det varierar lite mellan alternativen visst, men i alla alternativ så är den liten. Vi ser att hydroperoxid diesel faller väl ut, ligninddiesel faller väl ut, drop-in bränslen. Även DME, metanol, enmolekylära alternativ faller väl ut. Metan faller ut som något dyrare. Men det är ingen stor skillnad mellan de här. Det är 20% mellan billigaste och dyraste alternativen. Men sen samma sammanställning av totalkostnaden för personbilar så ser det ut så här. Och då pratar vi kronor per kilometer. Vi ser att fordonen utgör en ännu större del av totalkostnaden. Mellan 77% och 85% av totalen beroende på alternativ. Därefter kommer bränslet, orange plus grå. Och distribution och infrastruktur är en liten del även här. Och de här svarta strecken ska jag säga, både för personbilar och lastbilar, det är vårt osäkerhetsintervall. För personbilarna så skiljer det ännu mindre mellan billigaste och dyraste alternativet, bara 11%. Vilket gör det svårt att prata om en tydlig vinnare eller förlorare. Jag lämnar tillbaka till Patrik. Ja, då har vi kommit till klimatprestanda. Och här ser ni då klimatprestanda för de olika lastbilsalternativen. Och ska man säga, det som sticker ut lite här är väl ED95 som har lite högre. Och jag kommer komma in på det. Och även ligninddiesel som har lite högre. Men generellt sett så kan man säga att alla de här alternativen kan uppnå låga växthusgasutsläpp. Det som gör att ED95 sticker iväg är dels så har det, man har en tillsats, tändförbättrare, sen används det kemikalier i framställningen. Och sen är det också så att om man sen, ni kommer också få se sen att den övergripande så är det en lägre energieffektivitet för det spåret, vilket gör att hela de utsläpp som finns i bakgrundssystemet där man skördar biomassa och allt det här, det bygger på lite över hela systemet. Då, så att då blir det ett högre, ska man säga, utsläpp totalt sett. Och sen så har vi ju lignindieseln här på längst till höger och även hydropyrolys som har ett ganska brett spann. Och även där så kan det gå upp lite utsläppen. Och det har väldigt mycket att göra med hur man integrerar det här och vart vätgasen kommer ifrån. Så det är väldigt avgörande. Och sen är det också så att de här spåren, ni såg det innan också, de har en lägre TRL-nivå. Så det är större osäkerhet där också. Så vi vet inte riktigt lika säkert. Det spåret som har högst TRL-nivå, som är mest etablerat, är ju faktiskt ED95. MD95 sticker också iväg lite där och det har att göra också med tändförbättrare och sådana bitar. Men överlag sett så är det är ju ganska låga, ska man säga, CO2-utsläpp för samtliga. Så vi kan gå till nästa bild som är motsvarande för personbilar.
Yes, det har vi den. Och det är lite samma här. E85 sticker inte ut lika mycket kanske som ED95 gjorde på andra sidan. Och det är också så vi har räknat den bensindelen, alltså de 15% bensinen har vi räknat som förnyelsebar bensin här i det här fallet. Då. Så vi har inte blandat in en fossil bensin i kalkylen här. Men ni ser samtidigt det att det är ett ganska stort spann på de här, ska man säga, HTL och lignin spåren då framåt. Och det har att göra med just det. Hur görs vätgasen? Görs den av biomassa eller hur görs den? Och på vilket sätt, på vilket sätt integrerar man de här processerna in i existerande raffinaderiinfrastruktur och så? Metan ligger väldigt bra där nere ifrån skogsråvara. Då. Så ser väldigt bra ut. Vi har inte med något annat metan. Vi har ju metan. Det är ju skogsråvara som är vår bas i våra beräkningar. Yes. Ta nästa. Och det här, jag förväntar mig inte att ni ska komma ihåg alla siffror här såklart. Men det här är en överblick av, ni såg ju innan effektiviteten i framställningen med låg och hög. Och här har vi då alla alternativen. Och även då fordonseffektiviteten bedömd utifrån, dels har vi tittat mycket på vektorberäkningar som är gjorda för lastbilar. Då. Så lastbilsalternativet här är ju långväga och sen personbilar så är det en annan då. Men, och sen så har vi slått ihop det här för att få någon sorts mått på total effektivitet. Och det är ju ganska intressant att se här att faktiskt om man tittar på resultaten här så är det mellan sämsta och bästa så är det nästan faktor 2. Så att det är ju väldigt avgörande att man har en hög energieffektivitet om man säger om man ska få ut mycket bränsle av den begränsade skogsråvaran vi har. Så att ja, ni ser det själva här. Man kan exempelvis jämföra etanol och metanol som är två alkoholer för lastbilar då. Som ger en indikation 18% eller 29% som det högsta, bästa då. Och, så att det finns, och det här går ju då in sen i nästa steg i en totalbedömning som kommer nu på följande bilder då. Så då lämnar jag över till Julia. Ja men precis, tack så mycket. Ja men precis, för sen har vi då försökt att se de här tre olika huvudperspektiven, titta på kostnader, effektivitet, total effektivitet och växthusgasutsläpp och också har vi markerat teknikmognaden. Och det har vi gjort på en relativ skala i de flesta fallen för kostnader och effektivitet. Så tittar vi på effektivitetskolumnen här så har vi satt plus plus på det som presterar bäst och som har bäst effektivitet här och minus minus på det som är lägst. Och Thomas, om du klickar en gång till. Så ser man om man kollar på kostnadstabellen så ser man att där hade vi för de biobaserade inte med både plus, plus och minus. Och det berodde på att minus minus hamnade på de här elektrobränslena som vi också hade med. Men som vi inte fokuserar så mycket på presentationen idag. Men även här förstås så de som har lägst kostnad får ju plus plus och de som har högst kostnad på minus minus. Och sen har vi haft relativt emellan de här då. Däremot för växthusgasutsläppen så har vi som Patrik indikerat som alla har potential att få väldigt, eller prestera väldigt bra där så har vi bara hållit oss till plustecken på dem. Och också så har vi satt ett intervall på de här spåren där det är lite svårt att säga hur de kommer att hamna. Det är ju de här nya drop-in-baserade, de förnybara bensinen och diesel som man inte vet riktigt och också som då väldigt mycket beror på hur de här processerna utformas och hur det faktiskt byggts. Men där man har väldigt, eller har goda möjligheter att få väldigt bra prestanda från dem som det ser ut. Och även elektrobränslena har vi satt ett spann på. Det beror på att där finns ju inte en beräkningsmetodik idag egentligen på exakt hur man ska räkna där. Så de är lite svårbedömda på det sättet. Men har ju stor potential om man har förstås låga utsläpp från elen etc. Och ser vi då, här är vi på lastbilar och försöker vi då väga ihop och räkna ihop plus och minus här för att se vad som presterar bäst. Så på lastbilar så presterar både metanol, DME, alltså två enmolekylära bränslen och några drop-in-bränslen. De här dieseln från hydropyrolys och dieseln från ligninet är högst och bäst i det här sammanhanget. Så de blir liksom våra vinnare i det här fallet för lastbilar. Men då går vi till nästa tabell, Thomas, tror jag.
Och tittar vi på bilar så har vi förstås gjort samma övning här med alla våra alternativ. Och även här så får vi ett drop-in-bränsle som kommer i topp. Det är det ligninbaserade bensinspåret. Men tätt följt av två andra drop-in-bränslen som är ljusblåmarkerade här. Då lignin och hydropyrolysspåret med bensin och diesel. Men också metanol, det är med, och metanet kommer bra här. Så de ligger också väldigt tätt så att det inte är så stor skillnad på de här olika alternativen när man väger ihop. Sen kan man förstås väga ihop på olika sätt. Man kan också tänka sig att man tycker kostnaden är mycket viktigare än effektiviteten eller tvärtom. Och då kan man ju få en annan viktning här. Så det, här har man ju möjlighet att titta på den här tabellen och själv göra sin bedömning utifrån sina egna perspektiv. Hur man tycker det ska rankas, och det kan vi diskutera sen. Men jag tycker vi går vidare till nästa så vi hinner med lite frågor i slutet också. Våra slutsatser, som Thomas redan sa, ingen tydlig vinnare på de här koncepten, varken för bilar eller lastbilar, ganska små skillnader. Nästa punkt. Och för lastbilar, som jag sa då, där har vi både enmolekylära bränslen i form av metanol och DME och drop-in-bränslen i form av diesel, framförallt baserat på lignin och från hydropyrolys. Och det är förstås givet den här höga GHG-prestandan att de faktiskt får en så hög GHG-prestanda i sina, när vi väl utformar de här anläggningarna då, så som det ser ut att kunna bli om de använder vätgasen, eller får ett gårdavträknat sätt och vätgasen produceras som, på ett bra sätt och så. Och för bilar så har vi samma sak, att här har vi kanske då drop-in som vinner lite från lignin och hydropyrolys, men väldigt tätt följt också av metanol, DME och metan och andra drop-in-bränslen. En liten grej att notera är att för bilar så presterar bensinvägarna generellt sett bättre än dieselvägarna, vilket framförallt beror på fordonskostnaden då, som är lägre för bensinbilarna. Men som Thomas också indikerade, den här teknikmognadsgraden påverkar ju osäkerheten väldigt mycket. Dels påverkade kostnader och växthusgasutsläpp och framförallt uppskattningen av dem, att de här spåren ser ut att prestera bra. Men vi vet ju inte säkert hur de kommer att prestera, och det påverkar ju förstås också den här vilka som kommer bli vinnare. Att det finns en osäkerhet här. Och det som Thomas också sa, största delen av kostnaden utgörs av fordonet följt av bränslet, medan infrastrukturen är en väldigt liten del av totalkostnaden, så som den är framräknad i det här fallet och så som andra studier ofta räknar fram den. Och sen lämnar jag över till Patrik på vår sista, eller näst sista slide i alla fall. Ja. Ja, fortsättning på slutsatser och diskussion då. Och det är ju så att det är två strategier eller vägar som kvarstår. Och det är antingen att använda den existerande drivmedelsinfrastrukturen med mer inblandning så länge den finns kvar då. Och det är väl kanske rimligt för bilar då. Eller på grund av, om vi inte är säkra på att det här kommer materialiseras, de här bra siffrorna som vi ser på de enmolekylära, så är det ju en ny tank som gäller då. Alltså DME och metanol för lastbilar då. Men sen är det också så att det finns ju många aspekter som kommer avgöra de här valen. Det är inte bara det som vi har tittat på i rapporten. Det finns ju många andra aspekter, sociotekniska aspekter kopplat till infrastruktur, intresse. Också vilken ryggsäck som finns. Vad har det gjorts för investeringar historiskt sett då? Vill påminna återigen om att vår studie har ju tittat på skogsbaserad biomassa. Så att biogas och etanol från andra råvaror exempelvis är ju inte med här, så det är viktigt att ha med sig då. En reflektion är ju om man går för förgasningsspåret, så är DME och metanol avsevärt mer resurseffektivt. Ungefär 30% lägre energiåtgång, och det är ju avsevärt mer än vad man kan vinna genom att hybridisera ett fordon. Det är värt att ta med sig. Vi tar sista sliden. Och då är ju såklart frågan, ska vi ha droppar i tanken eller ska vi investera i en ny tank? Och vilken väg ska tunga respektive lätta transporter ta? Och i vilken utsträckning? Och då sträcker vi ut en fråga till er, vad tycker ni? Så med det så har vi avslutat presentationen. Tack för att ni lyssnade. Tack alla tre här för er presentation. Och jag får ju spontant då när ni ställer den frågan, så får jag frågan, ja men vad säger ni då egentligen? För att man säger era resultat, så finns det ju kanske lite saker som drar åt båda hållen, men om man då får säga att ni blev beslutsfattare för en dag, vad skulle ni välja? Vem vill börja? Jag kan ju börja. Som vi sa här, för bilar så tänker vi att ja, men då, eftersom elektrifieringen pågår där,
då känns det ju svårmotiverat att byta till en ny tank. Däremot på lastbilsidan är det ju lite svårare, så där skulle man ju vilja köra båda spåren, även om jag vet att det är väldigt dyrt att försöka köra båda, så tänker jag där är ju inte lika uppenbart. Kan vi vara säkra på att de här spåren kommer? Ja, man får nog följa utvecklingen och se hur väl de här presterar och hur kostnadsuppskattningar och växthusgasprestanda liksom, hur de förhåller sig när man ser nya uppdateringar på det. Men där känner jag att man inte riktigt kan liksom gå på ena spåret. Så min rekommendation skulle vara därför man kör på båda. Medan för bilar är det lättare att tänka att ja, men okej, där kör vi på som vi har det nu. Och inte satsa på nya tankar. Där också kopplat till det är ju, om man tittar på de här spåren som har drop-in-bränslen med låga som vi inte riktigt vet. Det är faktiskt de som har lägst TRL, så är det också så att de kan inte utnyttja samma breda råvarubas heller, utan för de är låsta till lignin och sådär, och där finns det begränsningar, så det är också så. Mm. Så det här gäller att bevaka, men sen komma ihåg att det är, och det är ju likadant, det är ju HVO, ett fantastiskt bränsle, men om det inte finns råvara så spelar det ingen roll om det är fantastiskt. Så det är också en sån sak som spelar in. Och jag får ju då hålla med Julia och Patrik, men kanske fylla på med att som beslutsfattare får man bestämma sig för vad som är viktigast. Vi har betygsatt tre olika kriterier. Och beroende på vad man sätter som viktigast av dem så kan man också se att vissa alternativ faller ut som vinnare. Men då var ju min fråga, vad tycker du är viktigast? Eller hur? Ja, precis. Vad har vi för budget att röra? Det kanske inte är forskning, liksom, vad ska man säga. Det är kanske mer en till viss del en tycke- och smakfråga. Men jag tänker man kanske har en egen uppfattning i alla fall. Nej, men jag tror vi får lägga till att det är klart att om man nu bygger ut en infrastruktur som är på väg att byggas ut, till exempel för LBG, så har ju den liksom startat. Så det ska man ju komma ihåg att då finns det ju en rörelse ut i hållet. Det är ju också så att byter man spår så kastar man ju bort investeringen man har gjort. Och det behöver man ju som politiker ta med, även om vi som forskare inte alltid behöver gå in. Så det ska man ju komma ihåg att det som Patrik sa det sista där, att det finns andra faktorer som inte vi har med som är minst lika avgörande kanske för fallet. Liksom, att, men vad det faktiskt om man... Min egen reflektion av att ha läst era resultat är ju att alla de här alternativen kommer ju ut väldigt bra ur klimatprestanda synpunkt. Så om man säger om för mig så känns det som om den är den viktigaste faktorn så spelar det kanske inte så stor roll vilken av de här som man väljer. Kanske ska man tänka att etanol från cellulosa är väl det som sticker ut då, som kanske blir lite sämre som jag tänkte när jag läste det här. Så det var rena som jag var min reflektion. Och den andra var ju att precis som du var inne på Julia, att på personbilsidan så är elektrifieringen stark och då är det drop-in-bränslen som gäller, och då behöver vi ju fortsätta och forska och utveckla de här som ni säger nu har låg teknikmognad, de olika alternativa drop-in-bränslena. Så det var två slutsatser till beslutsfattare som jag tänkte på när jag såg det här egentligen, att ur klimatprestanda spelar det inte jättestor roll och att vi måste fortsätta utveckla de här drop-in-bränslena. Och jag öppnar upp, nu har vi bara pratat på. Är det någon som, jag kanske ska ta den här frågan som stod i chatten först då. Det är någon som hade en förtydligande fråga kring priset på biomassa. Om det var fritt industri eller på vilken plats priset gäller. Hur ni har räknat priset. Den frågan skickar vi till Erik Furesjö. Erik, jag tror att Erik var med, va? Jag är med. Ja. Ja. Jajamän. Ja, det är levererat till produktionssajt. Så det är pris inklusive leveranskostnad. Bra. Och så ska vi se. Då hade vi någon som hade räckt upp handen här. Då ska jag bara försöka få fram vem det är som har räckt upp handen. Peter Skagelind. Peter, precis. Peter Skagelind, varsågod. Ställ din fråga och stå gärna på kameran. Ja, just det här. Peter Skagelind från Earth Adaption här. Ett litet SME-företag. Jag hade en fråga. Jag tänkte mer på det här på själva kemikalierna som sådana. Alltså hanteringen av dem. Om man tänker sig, etanol är ju ganska väl etablerat, så man vet, det finns inga större risker, men det finns ju brandfarliga naturligtvis. Men är det viktigt i sådana här
beslut. Alltså till exempel om man tänker sig metangas och sånt, det är lite större explosionsrisker och sånt där. Är det viktigt att tänka på när man ska besluta framtidens bränsle så? Alltså att det är enkelt för konsumenten eller personen att hantera det, att det inte finns några risker så att det händer konstiga saker eller man blir förgiftad helt enkelt. Ja, precis. Nej, men det är klart, alltså, det är ju inte en oviktig faktor, men man brukar ju tänka att även liksom, bensin och diesel är ju egentligen väldigt farliga och liksom, lättantändliga eller vad man ska säga att det brinner. Så man brukar ju ändå tänka att de riskerna går att hantera ganska bra. Vi är duktiga på att hantera kemikalier i många sammanhang. Vi pratar till exempel att vi ska ha mycket vätgas. Inom sjöfarten pratar man ammoniak som är supergiftigt. Så där kanske det är ännu värre att veta om man kan göra det. Men även där tror man att man ska kunna hantera sådana problem genom olika sätt att hantera det. Så att ja, den är ju viktig. Men de som är kunniga på det säger ju att det där klarar man av att hantera. Sen får man ju bedöma då hur stor risken är. Liksom. Och det, men för de bränslen vi har med här så ser vi inte att den risken är så stor att det inte skulle kunna gå att hantera. Så att man behöver se det som en avskräckande. Något av exemplen. Okej, tack så mycket. Men det är en bra kommentar faktiskt eftersom vi inte nämnde den aspekten, så det är en väldigt bra kommentar. Ja, det finns ju som man ser de här, om man läser media, finns det här risker med explosioner och sånt där, med bussar och sånt där. Så man undrar om det kommer vara viktigt om det blir större mängder på dem så att säga, eller större volymer. Nej. På det helt enkelt. Ja, det viktiga här är ju att man inte introducerar okända risker, så att man gör ett rigoröst arbete med risker innan man introducerar. Och det har vi ju bevisligen inte gjort historiskt sett, när man fick helt plötsligt panik och fick sätta flamspärr på E85-stationer och sånt här, för att man hade inte gjort bedömning riktigt. Så att det är ju ett viktigt arbete, och det är också lite skillnad om det är professionell användning eller inte. Men det är väl inget som vi har direkt bedömt här, men det är såklart ett arbete som måste göras av både av branschen i brett. Ja, tack så mycket. Då har vi en fråga från Björn Fredriksson Möller på SD1 Biogas som vi såg i chatten att det är formella nya namnet. Varsågod, ja, Björn. Precis. Hej. SD1 Biogas heter vi numera och inte E.ON Biopro längre. Min fråga kopplar också just till det här med introduktion. Vi tänker att vi startar ratan från idag. Där vad som är introducerat på marknaden i form av infrastruktur och fordon. Hur lång tid skulle det ta att etablera infrastruktur och fordon för det som inte finns? Vilka av de här alternativen finns idag på marknaden? I serieproduktion tänker jag då, på lastbilsidan framförallt. Bilar kan vi lämna. Det är en väldig skillnad skulle jag säga. Om vi pratar lastbilar så är det ju en ganska begränsad, ska man säga, infrastruktur som krävs. Dock så krävs det ju att den ligger geografiskt rätt. Men det finns ju rätt gamla studier på det här som tittade bland annat på hur många tankställen skulle det behövas för LNG i Sverige. Och då hamnar man på 20-25, kanske uppåt 40 tankstationer. Men börjar du titta på personbilar så får du lägga på faktor 10 nästan, för då måste det finnas i varje hörn av stan. Så det är ju ändå en ganska, ska man säga, att få rull på ett bränsle för lastbilar så är det en ganska begränsad infrastruktur. Men det är klart det kan vara en tröskeleffekt, för det är ändå en stor investering för den som ska göra det. Även om det är en väldigt liten del som ni såg i totalkostnad, så det kan ändå vara en avsevärd investering för en enskild aktör. Men jag tror inte att det inte är egentligen en det största problemet, utan det är att allting ska komma samtidigt. Det är väl det, och en produktionsanläggning, när den byggs så har den ju kapacitet att förse tusentals fordon med bränsle. Och då är det ju väldigt svårt, hur matchar man det? Ja, den klassiska hönan och ägget diskussionen. Men jag tycker det är en bra fråga, och vi lämnar, eftersom vi tittar inte på den aspekten så mycket ju exakt som hur påverkar det nu befintliga satsningar, men det tänker jag, det skulle man ju vilja titta mer på i ett annat projekt, att se så här, men hur mycket gör den här tröskel och liksom det som finns, hur mycket påverkar det egentligen till vilken väg man bör satsa på? Vi har ju inte liksom nystat ner oss i den frågan, men det är ju helt rätt att det är så att vi befinner oss på ett ställe idag och vissa lastbilar har börjat produceras, andra finns det inte, vissa har vi producerat tidigare eller vet vi funkar att producera men gör det inte, vissa vet vi inte så mycket om då, mer än att man kanske kan tekniken, men att det är långt kvar till stor skala och så där. Så det är ju, även om som Patrik säger så här, det är inte så många som behövs, så ska ju ändå det hända, och det hade man ju velat titta lite på just mer i detalj, så här, vad är det som är svårt, vad är det som gör fördelar där och hur mycket gör det egentligen liksom. Mm,
Man kan ju också tänka sig att det blir dubbla effekter här, alltså exponentiellt. Det växer kanske om det varken finns infrastruktur eller fordon eller bränsleproduktion utvecklat idag. Och vi har ganska bråttom att komma igång med det här, om vi tror på IPCC och vi tror på den utvecklingen som finns inom EU, inte minst mot el och vätgas som allenarådande lösningar på all vägtrafik. Då är det ganska bråttom att få till stånd både hönan, ägget och pannkakan i princip. Mm. Ja, annars blir det pannkaka på riktigt. Ja. Ja, tack. Vi har en fråga ifrån Monica Johansson på Volvo. Hej Monica. Ja, hej. Tack för presentationen. Jag har lite problem med datorn idag, så jag hoppas att jag går igenom rutan, eller vad säger man? Ja, men det gör det. Det är bra. Nej, men jag har ju varit med i projektet också, så att jag vet ju vad vi har jobbat fram till och så. Men jag tycker ändå att de här resultaten visar ju att just att man kan välja. Vill man ha en ny tank eller vill man ha drop-in? Och det tycker vi då från Volvos sida är ett väldigt bra resultat, att man kan välja då, att inte ni säger att ni måste utveckla nya tankar för det är också så att visst, vi pratar om personbilar och att de går den elvägen, men att det gör ju faktiskt även lastbilar nu. Det är ju mycket el och ja, elfordon inklusive både då batterier och bränsleceller. Men det är också för att man ska möta de här kommande lagkraven då på CO2-utsläpp, men också de här zero emission zones. Och det gör ju att andelen lastbilar som ska köras då på flytande eller gasbränslen, den andelen minskar ju. Och just att vi är då globala gör ju att vi kan ju inte utveckla någonting för en specifik marknad. Och då slår man ut vad kostnaden kostar per lastbil. Om det inte blir många lastbilar som köper på det här bränslet, så blir ju kostnaden väldigt, väldigt hög. Så för våran del så tycker vi ändå att det är en bra slutsats att det inte spelar någon roll om man har en ny tank eller om man har drop-in bränsle då. Men från Volvos sida så ser vi ju helst då att man har drop-in bränslen och att vi fortsätter på de bränslen som vi har. Det vill säga LNG eller ja, bioflytande metan. Vi ser då flytande ersättningar till diesel eller drop-in till diesel. Så att det var, vi är väldigt glada att vi kom till den slutsatsen i projektet. Tack. Tack Monica. Jag tror Erik Furusjö, hade du en fråga eller kommentar? Du var ju med i projektet så du kanske ville kommentera något. Ja, precis. Jag vill bara lägga till en liten sak här då, som ju delvis var med i projektet men som vi inte har diskuterat efteråt när det gäller vad som påverkar valet. Och det är ju det här med resurseffektivitet. Det är en stor diskussion om den begränsade biomassaresursen och hur mycket som är hållbart uttag och allting. Och ser vi då i en lite längre framtid att vi kommer att använda biomassa framförallt där kolatomer behövs, det vill säga i såna här, till exempel i den här typen av vätskogasformiga bränslen, så blir omvandlingseffektiviteten från råvara till produkt jätteviktig. Och den är ju lite olika på olika spår, och för en del som är omogna så är den fortfarande ganska osäker. Så att det går väl inte att dra några jättetydliga slutsatser på det, förutom det här exemplet kanske som Patrik hade mellan metan och metanol på ena sidan mot FT-diesel i förgasningsbaserade bränslen, där det finns en tydlig skillnad. Men annars går det inte att dra några jättetydliga slutsatser från det, men det är någonting som man absolut inte får glömma, för det kommer att bli en viktig faktor i framtiden. Den är inte jätteviktig i dagsläget när vi inte utnyttjar vår resurs, men den kommer att bli. Ja, det var en väldigt bra kommentar Erik, det är helt sant. Det slår ju också på kostnaden tydligt, så att jag menar det är ju, ja. Ja, fast även om det inte slår på kostnaden så kommer det vara viktigt i sig. Ja. Därför att om du får biprodukter som är delvis värdefulla men som går ersätta av annan typ värme, som vi inte tror kommer att vara jätteviktigt i framtiden, så kan ju det se ut bra på kostnaden nu. Men det är ändå inte, ja, resurseffektiviteten i sig, även om det inte slår på kostnaden, kommer att vara viktigt också. Precis.
Bara dubbelkolla här, Peter och Monica som har händer uppe, det är gamla händer i den här digitala. Ja, det är gamla händer, jag ska ta ner. Ja, det är bra. Men då kan jag egentligen kommentera det med elektrobränslen som jag inte sa, som jag tänkte väldigt kort om tid med presentationen. Ja, som vi ju hade med för att jämföra lite grann vid sidan av. Och där har vi ju inte jämfört resurseffektiviteten som Erik säger. Här har man ju gått från biomassan, skogsbiomassan, när vi räknar ut resurseffektiviteten. Och det kan vi inte räkna ut på samma sätt då för elektrobränslena. Men de har ju andra, liksom om man ser på hela kedjan så får ju de en låg verkningsgrad totalt sett. Eftersom de då har flera processsteg eller vad man ska säga. Så det är ju en nackdel för dem och sen är det ju höga kostnader. Så det vi kan säga där är att man kan ju inte säga att de är någon vinnare här ur kostnadsskäl, utan det är de ju inte, utan de behövs ju av andra, kanske av andra skäl då, för att man behöver göra om den vägen. Utan här har man ju de här skogsbaserade presterar ju bättre i den här jämförelsen på det sättet. Och att även GHG-prestandan där var ju lite osäker beroende på hur man får räkna på det där då. Men nu ser det ut som Peter har räckt upp en ny hand, tror jag. Är det så, Peter, att du hade en... Jag bara tänkte lite kort. Jag tänkte på resurseffektiviteten där. Etanolen tänker jag på. Den kommer ganska lågt. Jag tänker så är den rättvis, så att säga. För vi har också ligninbränsle, så att säga, som är då en liten fraktion, så att säga, utav biomassan. Men etanolen går väl ut från hela biomassan och den är ju inte... Den är inte specifik på hela biomassan egentligen, etanolet, utan det är på vissa specifika kolhydrater den vill gå på egentligen, så att säga. Ja, det är bra. Vi nämner det i rapporten, okay, att förstås, okay, kan den, alltså där har man ju, skulle man få tillgodoräkna sig liksom restprodukter och liksom helhet, att man gör en bredare liksom, eller använder de här restprodukterna även från spåret, så skulle det bli en bättre liksom, prestanda för den effektivitetsmässigt. Nu har vi bara räknat upp på det som går till just till etanolen. Men det är en väldigt bra kommentar som vi inte tog upp i rapporten, men som vi då nämner i rapporten, att det faktiskt är så att den blir lite orättvis behandlad då, eftersom man just nu bara kan räkna på det spåret som går till bränsle, men att den har ju potential att få bättre om man även skulle tillgodoräkna sig att man kan använda restrutor och så från den. Så det var där kan vi ju tillägga att det pågår ju ganska mycket, jag menar, de ligninspår vi har är inte den typen av lignin primärt, utan det är ju kraftlignin från massabruk primärt, men det pågår ju ganska mycket forskning även på uppgradering av hydrolyslignin eller etanollignin eller vad man kallar det. Och om den forskningen lyckas och man slår igenom där, då kommer ju den kedjan totalt sett att få två produkter och totalt sett en högre effektivitet. Men det är inget som vi har räknat med. Ja, just det. För tar man rätt fraktion så kan det ju ökas ganska mycket, så att säga, kanske i effektiviteten där. Ja, tack så mycket. Tack. Tiden är med det ute också. Jätteintressant presentation idag från er och jättespännande resultat. Så tack till er som lyssnade, och har ni fler frågor eller kommentarer så är jag säker på att ni kan kontakta projektdeltagarna, så kan ni diskutera vidare. Ja, ni hade mejladressen på sista sidan också. Det glömde jag nog säga. Ja, men det är bra. Tack så mycket allihopa för idag. Tack så mycket. Hej då. Hej. Tack. Hej.